Hejsan och välkommen till Idre Fjäll och videobloggen. Det börjar bli en tradition nu. Vi är inne på fjärde bloggen den här säsongen. Det återkommer en ny varje vecka. Vi har flera tittare som undrar hur det verkligen ser ut i backen. Och vi tänkte vi skulle börja med att visa er ner på nord. Vi sitter nu i västsexan på väg upp till toppen. Så hjärtligt välkomna och häng med. Väl uppe på toppen, strålande sol. Ja, vi har sån tur med vädret. Här på Idre Fjäll så har vi den unika fördelen att vi kan åka runt på berget. Egentligen i alla vädersträck. Vi ska börja svänga ner på nord. Ja, då befinner vi oss på väg upp till toppen i nordsexan. Man kan välja att stiga av här på halvvägs, precis där vi befinner oss just nu. Eller åka hela vägen upp till toppen som vi ska göra. Vi ska ta oss över till ost och ta några åk där. Här på sidan har vi lite annan karaktär på fjället. Skogen skyddar pisterna mot vind om det skulle blåsa. Pisterna på den här sidan är lite långa, fina carvingpister. Ja, vi svänger ner till ostsidan, ostcaféet. Då sitter vi i ostliften, trestolsliften på väg upp till toppen. Ja, det är inte riktigt någon snabb lift det här. Det är en gammal trotjänare. Till nästa säsong byter vi ut den här till en kopplingsbar stor stollift och drar faktiskt om många av pisterna. Det är inte bara de här långa carvingpisterna här på sidan, utan vi har faktiskt några av de branta nedfarterna som ni ser precis här under liften. Och berget ni ser i bakgrunden, Städjan. Ett av landmärkena här på Idre Fjäll. Nej, vi är på väg upp till toppen. Vi ska åka ner på sydsidan för att ta oss bort vidare till väst. Och sen sluta åter på toppen. Så har vi åkt ett varv runt berget. Då har vi kommit upp på nordtoppen och ska ta och åka ner till Skicenter Syd. Vi kommer ta en pist som heter Dalarnas längsta, en riktigt lång grön pist som går hela vägen ner vidare till västsexan. Där vi egentligen började vår färd idag. Då har vi tagit oss hela vägen ner till Skicenter Syd. Hade vi velat så hade vi hållit lite ytterligare till vänster. När vi kommer ner till Dal så kunde vi ha tagit liften upp där. Men bakom oss har vi hela skiduthyrningen och skidskolområdet som passar de allra minsta. Här ligger precis mitt i en av stugbyarna. Och ja, det är lätt och enkelt att ta sig ner härifrån vidare ner till västsexan som vi ska göra nu. Då har vi kommit ner och står i lyftkön precis och stiga på västsexan igen. Det var egentligen där vår resa och utflykt började idag. Då har vi kommit upp på toppen. Klivit av västsexan och ja, det är väl bara njuta av vyn och utsikten, eller vad säger Lukas? Vi har Nipfjället framför oss, vi har Städjan, norska fjällen som skymtar bort. Ja, vilken dag. Men vi ska ta ett avslutande åk på västsidan, vi svänger Tallbacken ner. Allt för idag. Vi hörs nästa vecka. Ha det så bra till dess.